Och då var det en scout som hörde av sig till mig och jag blev skitglad, men det var någonting i mig som var så här: åh herregud. Alltså you got drafted, welcome to the team och du vet sånt där, och jag säger, men det gick så här liksom. Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vill fortsätta med att tacka er för att ni fortsätter följa, dela och framförallt tipsa alla som ni känner om våran kanal. Fortsätt göra det, ni är en del av våran livlina. Och glöm inte att swisha också, för det är så tacksamt om ni gör det. Den här gången har vi en gäst som jag verkligen har sett fram emot att ha som gäst. Hon är rent utav kraft. Jag vet inte hur stor den här presentationen ska bli när det gäller henne. Men jag kan säga att hon är en av 5 svenska spelare som genom tiderna har spelat i WNBA. Och den här tjejen heter Fariha Abdi. Är det okej att säga tjejen eller kvinnan? Du känns mycket yngre än exakt, vad du är. Exakt, exakt. Båda fungerar. Båda fungerar. Ja. Välkommen till Dialogiskt, Tack så mycket. Fariha. Tack så mycket. Hur är läget? Jo, det är bra. Lite nervöst. Själv då? Ja, men jag mår bra. Ja. Jag mår bra. Jag har sett fram emot det här mötet. Jag kommer ihåg när jag bokade in dig. Och så var det så spännande, så jag annonserade ut på Instagram stora namn. Och folk bara gissade. Vem är det? Och sådär. Sen var det någon som bara, ge mig en hint. Så sa jag basket och så sa man ditt namn. Ja. Stora namn. Hashtag stora namn. Jo, men jag såg det. Mm. Jag såg det. Vem är Fariha? Jo, alltså jag är en tjej som är kvinna, tjej. Jag är 28 år gammal. Spelar basket sen jag var 11-12. Är från Dalen. Somalie, muslim, svart. Ja, alltså det finns mycket att säga, men det är väl det som kommer upp liksom. Och när vi redan är inne på ditt ursprung, somalier, kvinna, somalier därav, svart också, kommer från Dalen. Alltså, Dalen. Du har ju en, inom parentes, säga, stigmatiserad profil. Vad har det fått för inverkan på din karriär? Eller, innan vi går in för mycket på karriären, vad har det haft för inverkan på dig som kvinna? Som alltså för mig har det varit väldigt positivt, för att jag har sett det själv som en riktigt positiv grej. Och det är ganska stort i och med att jag är muslim och somalie. Det händer ju inte ofta, liksom. Det har inte hänt ofta. Så för mig har det varit sjukt bra, alltså sjukt roligt. Och det har ju varit lite negativa grejer också, men jag har valt att sätta det från den positiva sidan. Så det är något som inte bekommer dig? Exakt, exakt. Så från mig att jag kommer från förorten, att jag är somalier, att jag är muslim, spelat i landslaget. Liksom, för mig har det varit så här, det har varit någonting sjukt stort. Mm. Det har varit jättepositivt och det kan inte bli bättre än så för mig. Liksom. Att jag har tagit mig till den nivån, och, ja, då kommer vi in på karriärmässigt. Liksom. Men det har varit sjukt support från min familj, från somalier, muslimer, allt. Liksom. Så det har påverkat, haft en jättebra inverkan på mig. Liksom. Och det är det som har gjort mig till den jag är idag. Liksom. Så det är så som du sa, det är en sjukt bra inverkan på mig. Liksom. För den som du är idag är den som är det bagaget du har fått med dig hemifrån när du var liten. Så att du för dig fram med ganska mycket grace, alltså mycket stolthet och inte låter det jag hör dig säga, att det bekommer inte dig. Om vi rullar tillbaka bandet och går, låt oss säga, 25 år tillbaka. 3 år gammal. Minns berätta. Ingenting. Du minns ingenting. Men vad har du fått höra? Hur var du som liten? Vi är 7 barn. 3 bröder, 3 systrar. Jag är yngst. Så att när jag var liten var det mycket att jag ville ha uppmärksamhet. Var den här jobbiga ungen. Gjorde det jag inte skulle göra. 7 barn, 3 bröder, 3 systrar. Fattas inte ett barn? Nej, vi är 7 med mig. Ja! Ja, men det är väl bra? Ja, precis. Vi är 7 med mig.
Så att jag är uppvuxen i stor familj liksom, och jag var ju den här jobbiga ungen, busiga ungen. Mm. Men det ändrades efter ett tag liksom. När jag fyllde 12, 13 och där, alltså, då började jag spela basket. Och då blev det liksom att jag var blyg, vågade inte prata, fokus på basketen. Så det vände liksom där för mig. Hur kom basketen in? Hur blev det basket? Min brorsa spelade, han är ju 2 meter lång. Min syster spelade. Men jag började i och med att Söderbasket då kom på vår gympalektion och liksom hade flyers, började spela basket. Och det var där det började för mig, så jag och några vänner gick på och testade liksom. Och jag fastnade. Och det var en kul grej bara med vänner. Och jag var ju lång, men jag var ganska mullig då. Jag hade det inte i mig, jag var ingen talang då liksom. Men jag fastnade, mina vänner slutade. Mm. Och, sen dess har jag bara fortsatt liksom. Okej. Vad hade du för... Vad hade du för förebilder redan då som liten när det gäller inom sport? Då var det mycket LeBron James, Steph Curry, Kobe Bryant, liksom de som var riktigt kända. Mm. Och på tjejsidan så var det Candace Parker, Maya Moore, liksom de här stora på tjejsidan liksom. Mm. Men i basketen, alltså utanför basketen så var det Zlatan ganska mycket. Zlatan. Berätta om Zlatan. Alltså jag älskar hela hans aura liksom, hela hans vibe och han är så här. Han tar ingen skit och han står upp för det han säger. Liksom. Oavsett hur det kommer ut liksom, så är han så här. Mm. Alltså det är den jag är liksom. Så det där jag älskar hans attityd. Men du har lite det där kaxiga. För jag upplever inte dig som kaxig. Nej, men du har en grundad självsäkerhet. Mm, precis, utan jag är mer att det är liksom low key. Att det är inte, jag säger inte det. Alltså det är mer på planen skulle jag säga. Då har jag den och då är det viktigt att ha den. Det är sjukt viktigt oavsett hur dåligt det går för dig. Mm. Så om du har den attityden så är det liksom, det är sjukt bra. Vi ska snacka om planen också. Men om vi stannar kvar liksom i Sandsborg, Dalen, på den tiden. Mm. Hur skulle din familj beskriva dig då? Du berättade att du var så här vild och lite sådär. Men hur skulle de beskriva dig som person? De skulle nog beskriva mig som väldigt envis och snäll. Och det är jag medveten om. Jag är väldigt envis. Jag vill ha min väg liksom. Och jag är inte så bra på att kommunicera om det inte går min väg. Okej, liksom, ja. Så. Lack. Precis. Men att jag har den här snälla och generösa sidan också. Så det är verkligen två sidor. Jag är envis och sen är jag generös på det också. Så för att jag vill ju alltid att någon annan ska vara bra. Jag vill alltid ge allt jag kan för mina föräldrar eller för min familj, mina vänner liksom. Oavsett hur jag mår. Och då det liksom det går hand i hand i att jag är envis på det också. Så de skulle nog beskriva mig som envis och snäll. Okej, ja. Skolan? Skolan var jag bra. Jag var faktiskt, för då var det mycket fokus på bara skola och basket. Jag hade inte det här tonårslivet, gå ut och festa, gå på hemmafester eller något sånt där. Jag gjorde inte något av det för att all min fokus låg på basketen. Och sen så skolan låg det på grund av mina föräldrar. De var liksom på mig hela tiden. Basketen är inte liksom allt för dig utan du måste ha en utbildning också. Liksom. Om det är något som händer, man kan bli sjuk, man kan skada sig, du kan hamna i en olycka, liksom, vad som helst. Så för mig var det... Skolan så gick jag ut med alla MVG i gymnasiet förutom spanska och idrott. Och idrott är faktiskt lite komiskt att jag inte gick ut med MVG. Det är intressant. Men det är för att jag la så mycket fokus på basketen att jag inte kunde till exempel göra ett BEEP-test när vi hade SM-final samma dag. Och då hade jag en lärare som inte förstod det liksom, så jag bara så här, vet du vad, du får ge mig godkänt. Jag måste fokusera på min semifinal, min final idag liksom så. Men skolan var prio ett tillsammans med basketen och då betyder det att jag måste prioritera. Hur mycket tid lade du ner på basket på den tiden, i veckan ungefär, om vi snackar dagar? Alltså jag tränade kanske 4 timmar om dagen varje dag. Okay. Och det var liksom för mycket ibland också, det var skador kom på. Liksom. Jag hade en coach som drog i mig lite och var så, men du tränar lite för mycket, du måste återhämta dig. Och liksom, ja, mentalt också, att jag bara körde och någon gång så kommer jag gå in i väggen, liksom, att det blir för mycket. Att jag måste ha motivationen också och suget till basket och då kan det betyda att jag måste ta lite break så att jag får det här suget för basketen. Men jag la väldigt mycket tid ner på basketen skulle jag säga. Som fjärde kvinna och första somalien blev du draftad till LA Sparks. Mm. Vad hände där? Alltså hur alltså det roliga är att jag hade mitt mål med basketen, WNBA var inte ens på kartan.
Okej. Okay. Alltså då? Ja, precis. För jag blev ju draftad när jag var 19. Och du spelade i Fryshuset? Nej, men jag var utomlands i Tjeckien. Och det var mitt första år. Okay, precis, ja. Utomlands. Och det var inte på kartan. Det fanns ju liksom. Så, ah, men fan vad kul om det händer. Men det var liksom inte... Det var typ inte det jag tränade för. Alltså, jag vad tränade... gjorde du i Tjeckien då om det inte var liksom menat? Ja, alltså då så var jag i Euroleague och spelade. Och det var ett mål, liksom, alltså dra utomlands. Det var liksom så, okej, men jag måste dra utomlands och spela bra, spela i landslaget, EM, VM, OS, allt sånt var liksom i huvudet på mig. Men WNB kändes som en, liksom så här, det är sjukt svårt att ta sig dit. Okay, jag vet inte om det kommer hända. Men jag drog utomlands, hade en riktigt bra säsong i Tjeckien. Och då så kom det på tal från min agent, liksom, draften, liksom, vad känner du? Och jag var så här, va? Typ så här. Hon bara, men det är någon scout som har kollat på dig, liksom. Så där var det. Och då tänkte jag, liksom, men jag kommer inte bli draftad, jag är från Europa, liksom. Det händer, alltså, de tar ofta så här college-spelare som är från det landet. Och då så sa hon så här, men du kanske blir draftad, typ. Och jag var så här, whatever, det är... Alltså, hypa inte mig, typ. Det kommer inte hända. Jag vill inte bli sårad, typ så. Och då var det en scout som hörde av sig till mig och var så här, men Sparks är intresserade. Skulle du kunna skicka någon video eller någonting med de vi ser dig spela? Och då fick han tag på en match. Och då hade de tydligen följt mig från EM och U16-EM. Och du vet, man vet aldrig vem som kollar. Vad då jag lärde mig, så man vet aldrig vem som kollar på dina matcher. Oavsett om det är en EM-turnering, om det är träningsmatch. Det finns alltid ögon någonstans. Men för man tror att när ju mindre match det är så är det lite folk som kollar. Precis, eller, precis. Eller precis. Är det liksom var den hålls någonstans? Det är det. Vi hade EM i Polen. Och då tänkte jag, vem ska kolla på de här matcherna? Liksom. Ah. Och det är det. Och det var då Sparks fick upp ögonen på mig. Och då så sa den här scouten, men håll öga på alltså draften ikväll, typ. Jag kollade inte ens på draften, utan det var en kompis som ringde mig och bara, du har blivit draftad. Jag bara, va? Du vet, så här. Hon bara, men du har blivit draftad. Och då var jag så här, jag blev skitglad, men det var någonting i mig som var så här, what? Åh herregud. Var du redo nej, för nej, det? Nej, typ så här, nej. Du var inte redo? Nej, alltså mentalt var jag så här, men nej. Hur går en draft till? Draften går till att de samlar oftast typ så här, topp 20 spelarna i landet i USA, liksom, och så har de en draft combine, och det är att de går upp och säger vem som blir number one pick, och lagen får välja beroende på hur det har gått på den säsongen. Om det har gått dåligt för ett lag så kanske de får first pick, och då får de välja alltså första spelaren, liksom. Det finns ett visst system. Precis, och då är det så här, för olika på tjejer och killsidan, för killar får fler drafts för det är fler lag. Med tjejer är det typ, jag vet inte på rak arm, men det är färre i alla fall, och då är det first round är 12 spelare. Second round är 12, så fortsätter det, liksom. Och då så går de upp och säger, liksom, så här, first pick är bla bla bla. Och då, alltså, du går följare live, liksom, men jag fick höra att jag blev draftad nummer 13. Och det är ju mitt nummer som jag har haft sedan jag var liten. Då var jag så här, oh shit, till Sparks, eller Sparks, och där spelade ju Kenny Sparker, som jag sa var min förebild. Och det blev bara pannkaka i mitt huvud, alltså, det var bara så här. Skitglad, men ändå sjukt stressad. Alltså bara så här, men jag fick inte du mötet med henne? Vad sa du? Ni spelar ihop. Precis. Så då tänker jag så här, vad ska jag göra? Jag blir ju skitglad, Aftonbladet ringer, SVT ringer. Och du vet, jag säger det man ska säga, men jag vågar inte säga så här, jag är så jävla stressad. Det värsta pressen nu, liksom, vad ska jag göra? Mentalt är jag absolut inte redo. Det man ska säga, du var alltså självsäker? Precis, jag var så här, men fan, det är askul, det här jag har drömt om, liksom. Jävla, liksom allt det där. Men jag sa inte liksom det jag kände på riktigt, för jag visste inte vad jag kände. Jag var så här, det är ju jättepositivt. Ja. Men det är någonting i mig som är så här, nej, inte nu. Men det är så här, det kan inte bli bättre än så här, blir draftad när man är ung och liksom får känna på det tidigt. Och nej, men jag var chockad, min kompis var skitglad, liksom mina föräldrar visste inte ens vad draften var, liksom, du vet. Det var en sjuk känsla. Och då så ringer ju de mig liksom efter och säger, alltså pratar engelska, du vet, och jag säger, alltså you got drafted, welcome to the team, och du vet, sånt där, och jag säger, men det gick så här, liksom. Och nu är jag helt plötsligt i WNBA, nu ska jag dit, visa upp mig igen, börja om på noll och visa upp mig där, för här har jag redan visat upp mig. Här har liksom. Du liksom redan precis. Grund. Precis, men samtidigt så var jag så här, jag har ingen press för jag är så ung, liksom. Och ja, alltså. Hur gick det där då, första... Första året så åkte jag dit
sjukt nervös. Ett, för att träffa Candace Parker. Hon var ju min number one alltså, idol. Liksom. Så jag var bara, vad ska man säga? Alla, alltså, alla amerikaner, vad ska jag säga? Liksom. Och då kom jag dit och första intrycket var liksom, jag landade i LA och det är så här, som på film, det är bara så här, palmer och liksom, jag vet inte ens vad jag ska ta mig till. Men kommer dit, kommer på träning, allt är professionellt, jag får kläder direkt, skor direkt och liksom så här, allting är, alltså allt är på plats, lägenhet, check, liksom, bil, allt. Check. Men det roliga var att jag inte hade körkort när jag kom dit. Så hur fick du göra då? Då fick jag åka med en lagkamrat som tog hand om mig och hon är min bästa vän idag. Mm. Liksom. Och ja, men det började så, jag var sjuk när jag började första träningen och liksom, det är bara att komma in i det hela, att allting är så här. Engelskan, andra, alltså, de har andra uttryck alltså, när de pratar basket och jag fattade ju ingenting. Okej, fattade ingenting, berätta liksom. Lite. Ja, det är liksom så här, de använder sig av typ så här. Olika ord alltså, som vi inte använder i Sverige, även om det är på engelska. Så, även om så, vi använder engelska ord så är det inte så precis, vi skulle använda precis. Det. Precis, och det var sjukt professionellt det var det, men hon tog in mig jättebra. Alla, alltså, alla var typ som mina mammor, liksom, mm. De tog in mig. Jag hade en mentor som alltid pratade med mig om spelen och förklarade liksom, så, det här du ska göra, det här vi letar efter. Och jag kunde inte ask for anything alltså, better, alltså, hur de mottagande, tog in mig. Tack så mycket att du delar med dig. Mm. Mottagandet som du pratade om vi går tillbaka till hur du var som somalisk att stöta på fördomar och hinder i din karriär i Sverige. Mm. Är du med? Mm. Vi var ju lite inne på att du var från Sandsborg och för dig så bekom det ju inte dig så mycket. Mm, men precis. Vi kommer ju inte undan med att det faktiskt förekommer att liksom fördomar här. Mm. Och svensk basket idag, 10 år senare, är ju den ganska blandad. Mm. Men då... Kanske inte lika mycket, eller? Alltså för mig var det ganska blandat i början. För att när vi, alltså U16-landslaget, var hälften svarta. Okay. Dels för att många kom från mitt eget lag i Fryshuset. Mm. Och där är det ju blandat. Där är det blandat. Och där, så jag hade ju riktigt bra U16, U18, U20. För mig så blev det mindre med seniorlandslaget. Mm. Så U16, U18, U20 var väldigt bra när det gäller mångfald för mig. Mm. Och det var sjukt blandat. Alltså vi kanske hade 6 svarta. Och liksom det var bara... Så det var tryggt? Det var, ja, exakt. Det var väldigt tryggt. Så för mig, där, nu när jag tänker efter, så... Alltså självklart att det fanns fördomar. Liksom, om det kommer från publiken, om det kommer från media, om det kommer... Ja, överallt. Men jag kände mig väldigt trygg i laget. Mm. Dels för att jag hade mina gamla lagkamrater då... Och det var, alltså vi var väldigt trygga med varandra. Men när det gäller i Sverige så är det, alltså det är en ganska bred fråga faktiskt. Men det är ju faktiskt jag har ju stött på, även inte bara som svart men som muslim, som kvinna liksom. Så nej, alltså det har ju hänt självklart. Men om vi smalnar till den frågan då. Mm. Och hoppar över Atlanten till USA. Mm. Vad blev den stora skillnaden? Som svart och komma dit och bli omhändertagen på det sättet det blev. Precis. Kände du dig mer hemma där eller liksom? Jag kände, alltså kulturmässigt kände jag mig inte hemma alls. Nej. Där var det var där som var värst för mig liksom. Berätta. För när jag kom första gången så var några i laget som var så men det ska komma en svensk tjej liksom. Jag bara, det är jag. Och de bara, you're the Swedish girl, du vet. Jag bara, alltså de hade ju inte koll på liksom att det fanns svarta människor i Sverige. Men det kom inte från en alltså bad place, det kom ju för att det inte alltså, finns någon awareness eller education om det. Så för mig var det så här, jag tänkte så här, men hur kan jag inte veta att det finns svarta i alltså, Sverige? Blir man inte lite förvånad? Jo, jag blev jättechockad. Jag var så här, men man ser att de vet inte, alltså, de vet rakt av ingenting. Ignorance, exakt, eller? Exakt. Då var det bara så här, då var jag tvungen att förklara att det finns svarta där. Och då var det så här, men but aren't they white? Alltså with blue eyes, du vet. Exakt, och då måste jag förklara hela den här, jag är somalier också. Mm. Då blir det en helt annan femma. Då är det så här, oh wait, you're African, och du vet. Det är hela den där grejen. Fast, wow, Black Lives Matter. Precis. Stand firm. Mm. Men har de inte funderat på hur de kom dit? Jo, alltså, jo fast det är typ samma sak. Du kom ju till Sverige alltså, på ett mycket generösare och vänligare sätt än de... Exakt, men de fattade inte. Du är född här till och med. Mm, precis. De fattade, då var jag tvungen att förklara. Mina föräldrar kom, jag föddes här och liksom... Och alltså, då är de så här, säger du att du är African eller säger du att du är svensk? Och då är det så här,
Alltså, vi har haft så många diskussioner om det där. Och den frågan är rätt intressant. Mm. Vad säger man? Vad alltså, säger vi här? Vi säger att vi är svenska. Precis, ja, alltså jag är ju svensk. Men... Jag är ju somalier. Exakt, precis. Mm. Precis. De har förmåga att komplicera det väldigt mycket där. Precis, precis, det är det. Det blir, alltså de fattar inte, men det roliga är att hon som blev min bästa vän, hon är ju nigerian. Och hon säger att hon är nigerian fast hon är född i USA. Mm. Mm. Så hon förstod ju direkt liksom. Henne behövde inte förklara för. Hon var ju så här. Men är det inte väldigt intressant när en afrikan säger så, but you're African? Mm. Ja, så jag har inte sagt att jag inte är afrikan. Jag, alltså, absolut, jag är afrikan. Ja, men från en afrikan, du klarar det som säger. Precis. Mm. Ja, intressant. Ja, precis. Mm. Så hur har resan varit då? Det första året var fantastiskt. Mm. Nästa år som du var där så var du väl mer hemtam? Precis, hemtam är fortfarande nervös. Det var liksom nervös. På grund av att det var så mycket intryck. Mm. Alltså Staples Center, liksom, att bara vara där och spela där. Mm. Alltså än idag har jag lite svårt att förstå att jag har spelat i Staples Center. Liksom. Det har varit min hemmaplan. Men då började jag komma in i livsstilen lite bättre. Så här med att resa, åka runt i olika städer i USA. Så det blev bättre, men på planen blev det också lite bättre, men det gick lite långsammare. Liksom. För att jag inte riktigt hängde med i själva tempot fysiskt, hur de spelade. Det är en helt annan femma där än vad det är alltså här i Europa. Mm. Så för mig var det svårt på planen. Men utanför blev det lättare och lättare med alltså allting. Men andra året blev det lättare. Jag fick spela lite och det blev roligare. Alltså det började släppa på nerver, pressen liksom. Blev du stjärna i ditt lag? Nej, gud nej. Fast du var stjärna här? Ja, fast där är det... Alltså när man spelar med tjejer som Candace Parker, liksom, det är inte lätt att tävla med. Nej. Men ändå alltså, så lärde jag mig sjukt mycket av att vara där. Mm. Men anser du... Jag vet att vi har fastnat jättemycket på så här ursprung och sådär. Ja, men det är väldigt intressant. Men det är en intressant grej. Mm. Anser du då att jag har skapat någon form av oro hos dig? Mm. Eller osäkerhet för dig som somalisk kvinna i den här... branschen eller i den här sporten? Alltså jag skulle se det mer som att jag har skapat möjligheter och liksom hopp, glädje, hela det där att det blir mer positivt för mig för att jag känner att jag har gett sjukt mycket möjligheter för andra. Alltså det är inte bara somalier, utan unga tjejer, muslimer, liksom allt möjligt. Liksom. Så det är där jag känner att jag vill att de ska uppnå det jag har uppnått, om inte mer. Nej. Liksom uppnå mer än vad jag har gjort. För jag tänker ju på det somaliska etablissemanget, eller vad heter det? Community, som du är ifrån. Mm. Har det någonstans där varit så här, men du är muslim framförallt. Mm. Och så att de så här, att det har blivit, kanske inte från din familj eftersom där har man pushat dig, men andra. Mm. Nej, men jag vet ju att det är, alltså som muslim, man ska inte visa hur liksom har hela den där grejen. Men jag har inte fått så mycket av det, utan jag har fått mycket mer det här, fan vad kul att göra det här. Mm. Det är sjukt stort, det är inte många som gör det, det är inte många som vågar, det är inte många som har gjort det. Och liksom, jag vet ju att man har spelat basket i Somalia innan, liksom, att det finns basket där innan precis. Hela det här med kriget och allting, att det har funnits där. Utan jag känner bara att jag... är den som har uppnått de här nivåerna och att det är möjligt. Mm. Det är möjligt och det är det jag hoppas och jag även ser, även från unga tjejer, att de skrivit mig på Instagram, Facebook, whatever, att det är folk som ser det. Gud, vad roligt. Och det är det som känns sjukt, alltså stort, att det är så här, ja, men nu har jag gett dig hopp, nu har du sett att det finns en möjlighet inom sport, inom basket. Mm. Och det är det som jag tycker är stort, alltså till exempel Sherry, hon gör det inom musiken, Imanella, Yasin, alla de här. Nu har jag bara sagt somalier, men du fattar. Nej, men precis. Det finns alltid en person eller flera som gör det i olika branscher. Mm. Om det är sport, basket, fotboll, läkare, liksom, att det finns någon som visar att det finns möjligheter. Legit. Mm. Hur många länder har du spelat i? Vi snackade Polen, ja, Turkiet, Spanien, Tjeckien, Slovakien, USA. Har det nog dem? Men jag har varit i Turkiet i 4 år, så det är så det är de med det. Ja, det är om jag Israel. Mm. Vilket av alla dessa länder trivdes du bäst att spela i? Turkiet, 100%. Berätta om Turkiet. Alltså
Jag älskar kulturen. Mm. Jag älskar staden jag var i, det var Istanbul och Ankara. Mm. Jag älskar maten. Mm. Jag älskar alltså själva the passion alltså för sporten där. Oavsett om det är män eller kvinnor, det är det jag älskar som mest. Turkar har alltså, en passion precis, för fotboll och basket va? Exakt. Och det är det som är så nice med som kvinna, att när man spelar där, alltså det är huliganer på matcherna liksom. Och man känner sig så här powerful liksom, så här, shit, det är folk som kommer hit och hejar och slänger ner saker på alltså från läktaren ut. Jag älskar det där, att det blir liksom en helt annan grej. Och det är just därför jag har varit där i 4 år liksom, trivs som bäst när det gäller matcher och ja, fansen är helt, alltså helt otroliga där. De dör ju för fotboll, basket och volleyboll liksom. Det är, alltså de står liksom inte så kolla på matchen utan de är faceade mot läktaren och liksom drar igång allihopa. Och det är det jag älskar som mest. Mm. Mer om karriären här. Du har spelat över 100 landskamper för Sverige. Mm. Jag tror det är 140. Mm. Jag vet inte, så alltså, det är fett många. Det är något sådär. Alltså, och nu när det är så många så kanske det är dåligt om mig att du ska välja dina topp 3 upplevelser. Mm. Med landslaget. En av dem är att var när vi var i Kina och spelade. Mm. Och då var jag ganska ung och det var som ett litet OS, det heter University Games, World University Games heter det. Mm. Och då är det som ett litet OS och det var en sjuk upplevelse. Det var liksom, det var hela grejen, OS, alltså OS-ceremonin, allting, man fick uppleva det, alltså det som man gör i OS exakt där. Så det är en av dem och att vi spelade U18-EM på hemmaplan, tog brons och tredje med landslaget är när jag fick MVP i U16-EM. Mm. Okej. Okay. Berätta om den. Den var också sjuk, för oftast MVP får man ju om man spelar i final, vinner guld liksom. Mm. Och vi kom på fjärde plats. Och för mig det var väl där det tog av. Det var liksom där det började. Och det var första året i gymnasiet då, den sommaren. Så det var där allting började liksom, skulle jag säga, när det gäller alltså, min karriär liksom. Men vad är det som driver dig så här, som spelare? Mm. Förstår du min fråga? Mm. Är det vinsten eller är det själva the game? The game. Jag älskar och tävla. Alltså jag älskar att compete och jag älskar hela allt som kommer i liksom tävling. Hur är du på plan? Är du rough? Alltså jag är lite olika ibland. Det beror på om det är någon som triggar igång mig. Då är jag alltså, då är jag en tickande bomb liksom. Mm. Då är jag så här, det build up och sen så kan jag tappa det liksom. Och då är det inte att jag tappar att jag börjar slåss utan att jag alltså tappar i med hur jag spelar, att jag kanske är mycket mer aggressiv, pratar mer verbalt. Precis, börjar skrika liksom så. Men jag är ganska lugn i början. Jag är ganska så här iskall, försöker inte få något att alltså throw me off liksom så. Men jag är ganska lugn i början. Men om det är en hetsig match, då kan jag dra igång. Men hur skulle dina lagkamrater beskriva dig? Det här var ju din beskrivning. Mm, precis, min beskrivning. Fair enough, right? Precis. Jag tror, beroende på vem du frågar, så skulle jag nog säga att jag är lugn. Mm. Jag är ganska, alltså jag är skojare också utanför planen. Alltså i omklädningsrummet, på träningar är jag väldigt skojig. Då är jag inte så seriös, men jag är seriös när det väl gäller liksom. Jag upplever dig väldigt glad. Mm. Ja, men jag är väldigt, alltså väldigt glad på plan och liksom. Jag är en bra lagkamrat skulle jag nog säga, skulle de nog säga. Att jag peppar, pratar, men jag är faktiskt en så här skojare. Okay. Faktiskt skulle jag säga. Mm. På tal om skoja, vad gör dig glad? Vad gör dig riktigt, riktigt glad? Riktigt, riktigt glad. Riktigt, riktigt glad skulle jag säga. Alltså, generella grejer skulle jag säga, min familj när de är glada. Men om man ska vara lite mat gör mig glad alltså. Okay. Mat och bara vinna gör mig glad också. Alltså riktigt glad. Då är det så här, inget kan förstöra det. Mm. Liksom, men kan det vara det här med att vinna? Du spelar ju inte för vinsten, men du spelar för gamet. Kan det vara så att din vinst när du vinner, att den blir lite extra? Mm, precis. Det blir som en typ så här drog. Man blir liksom så här hög typ. Och alltså, efter en vinst, och en riktigt så här skön vinst, då är det så här, inget kan förstöra det. Mm. Inget verkligen. Och det är liksom en känsla som är så här obeskrivlig.
Vad gör du arg då? Ja, mycket, alltså mycket, väldigt mycket, men jag blir arg. Ja, när man förlorar en match alltså med typ en poäng. Eller man förlorar en match på grund av domarna. Då man vill bara sparka sönder saker, men utanför basketen är det... Jag är väldigt, alltså jag älskar att planera. Jag gillar att veta i förväg, jag gillar att liksom... Så om någon drar mig av när det gäller det blir jag sjukt irriterad och riktigt lack. Men riktigt arg är nog... Det, alltså allt blir relaterat till basket. Mm. För det är det som, alltså, som ligger mig närmast liksom, och det är det som kan få mig att bli mest arg. Det var lite det jag tänkte. Jag ville, ja, tack. Mm. Det var också en sak som jag funderade på. Mm. Det känns som att hela ditt vuxna liv har handlat om basket. Mm. Har du hunnit leva det andra mediokra livet, resten av livet, förluster? Mm. Förluster, vad menar du då? Förluster i livet? Mm. Sorger? Den kom så här, va? Precis, bam. Ja. Jag bara, menar du match? Nej, men alltså... Nej, alltså... När det gäller att alltså, leva det andra livet, jag har inte levt, det är typ nu de senaste åren jag har börjat leva ett vanligt liv utanför basket. Förut var det mycket att basket är den jag är. Mm. Nu har det kommit till stadiet, det är det jag gör. Det gör. Och det är den alltså, transition som var ganska svår att liksom försöka förstå, så här, vem är jag utanför basketen? Vad gör jag när jag är klar med basket? Vad gör jag när jag är 40? När jag har barn, vem är jag då? Då kan inte jag fortsätta leva på liksom, så, men jag spelar basket liksom så, utan då är det mina erfarenheter. Men, och det är det som jag tror var det jobbigaste, typ att kunna, alltså kunna separera på det jag gör och vem jag är. Mm. Och just nu är, så är jag där, men ja, då missade jag hela det här alltså tonårslivet. Jag missade allt sånt. Och jag uppskattar det också, det är inte någonting dåligt heller, men jag undrar vem jag hade varit om jag blev det också. Liksom, om jag kunde balansera basketskola och hela alltså tonårs... Alltså tonårslivet. Mm. Men det är, alltså det är sacrifice you gotta make. Liksom. Ja, det är, precis. Det är, ja. Alltså det är många som gör det. Liksom. Nej, men det finns ingen anledning att älta det så. Så hela den här grejen att resa, åka till hemlandet, åka hälsa på kusiner i Afrika. Och allt det här har jag missat. Mm. Missat min systers födsel. Sådana saker missade när min mormor gick bort. Och jag var inte där, hela min familj var där. Liksom sådana saker har jag missat. Och det är det jag får ta för att alltså, kunna göra det jag älskar. Liksom. Mm. Och det är det man får ta. Liksom det är inte mer än så. Det, alltså det gäller att hantera det och acceptera det. För annars måste jag sluta spela basket. Och då, alltså då kanske jag får uppleva allt det här. Men det gäller när man är hemma att ta vara på tiden. Mm. Och det betyder också även att jag var tvungen att tacka nej till vissa. Alltså till exempel WNBA, alltså det fjärde året var jag så här. Men nu måste jag få vara hemma. Nu måste jag få gå på stan, nu måste jag få gå på bio och liksom göra sådana saker. Bara vara med vänner och se mina systers barn. Och, alltså jag har missat min syster när hon gifte sig båda. Alltså båda två. Hela den grejen. Bara med det. För det är förluster. Precis. Det är stora förluster. Exakt, det är sacrifices. På tal om sacrifices. Mm. Du spelade i våras innan corona bröt ut här i Botas. Mm. Turkiet. Mm. Du valde att bryta kontraktet för att komma hem. Mm. Berätta om det beslutet. Det var intressant faktiskt, för att jag var i Turkiet, det var någon gång i februari och vi började se att hela den här grejen började bli värre. Mm. Och då så läste jag att svenska basketligan har stängt ner och började se att andra länder börjar göra grejer. Men i Turkiet händer ingenting. Mm. Då var det så här, alltså lever vi i en bubbla att det här inte händer, vad ska vi göra? Och då så började jag se att Ryssland stänger ner deras liga. Spanien stänger ner deras liga och till slut var alla ligor stängda förutom oss. Absolut. Och då får vi ett meddelande liksom så, men vi ska spela matchen i helgen, ingen kontakt med domarna, ni får inte hälsa på spelarna, vi kör utan publik. Och för mig, det make it a sense, för att vi har ständigt kontakt på plan. Mm. Men samtidigt så förstår jag hur saker och ting fungerar. Turkiet, sporten är mycket inom politik, det är där pengarna kommer ifrån och det är där pengarna tjänas liksom. Så det är svårt för dem att bara stänga ner. Och vi fortsatte träna. Vi hade ständig kontakt med vår coach och han har inte heller någon makt. Liksom. Han är så här, vi måste bara följa vad de säger. Till slut var det att jag började se att de började stänga ner flyg. Och liksom så här, det här är sista veckan ni kan flyga hem till Sverige. Du vet. Och då började jag få lite panik. Och så här, jag vill inte fastna här. Och de började stänga gränser och du vet, allt sånt började hända. Och då börjar jag få lite stress. Okej, jag kan inte vara kvar här om det nu är så att
de stänger ner Sverige. Mm. Alltså, jag vet inte hur länge hela den här pandemin kommer fortsätta. Då vill jag inte vara kvar i Turkiet. Jag vill vara med min familj, då börjar jag tänka på säkerhet liksom. Och till slut så kom de ut med att de ska ta en paus i typ 2 veckor. Men då sitter jag och pratar med mina lagkamrater som är turkar och de säger att de kommer stänga ner till slut. Det går inte. Alltså det finns inte att det finns bara en paus. Och då så ja, och då var jag bara så här, ja, men då skrev jag till ambassaden där, i svenska ambassaden i Turkiet. Och då så säger de att de rekommenderar att jag åker hem. För att de inte kan säga klart så här, att det alltid kommer finnas flyg för flygbolagen, SAS börjar stänga ner liksom. Och då var jag bara så här, jag måste åka hem. Mm. Och då pratade jag med min coach, med min agent först och bara så här, vad ska jag göra? Och hon, med henne lyssnar jag på, för hon vet ju, hon har ju andra spelare också. Och då, så, alltså, då började vi prata om vad de gör och hon säger att alla åkt hem. Och då var jag bara så här, vad känner du att jag borde göra? Och då säger hon, du borde åka hem för din säkerhets skull. Och då började jag packa liksom, och hon började fixa med papper. Liksom. Jag måste avbryta kontaktet liksom, ordentligt. Och då handlade de så här, men jag har 2 löner kvar. Och då så säger hon, så här, men vi kan förhandla att du får 1 lön till och sen åker du hem. Och då pratade jag med min manager från klubben och han säger, alltså, vi förstår det 100% om du vill åka hem. Det är liksom inte mycket vi kan göra åt saken. Och då åker jag. Hur kändes det här? Alltså, det här beslutet, jag hör ju att du är fierce i ditt beslut och det finns liksom ingen. Men hann du känna av det här beslutet? Kopplar du min fråga? Nej, jag kände av det när jag kom hem. Berätta. Och då var jag så här... jag ska bara dricka lite. Då var jag så här... Jag tog ett rätt beslut. Ja. I och med att det var så många andra som gjorde det, då kändes det mer tryggt. Men när jag såg hur hela grejen utspelade sig med coronan, då var jag bara så här, jag tog helt rätt beslut. För därifrån blev det bara värre. Och antalet sjuka i Turkiet blev värre. Och det kom massa restriktioner där borta. Liksom. Ja, för nu med facit i hand så var det bästa beslutet du kunde ha tagit. Många tog inte det beslutet. Precis. Och det var ju, alltså, turkiska regeringen pratade om att vi tar det här om, eller Basket Association. 2 veckor sa de. Mm. Precis, och så fort jag åkte därifrån, då var det helt plötsligt 19 000 sjuka. Och du vet, och jag bara, shit, det var tur att jag kom hem till Sverige, där jag i alla fall vet vad jag kan få för behandling om jag blir sjuk, eller att jag känner mig trygg av min familj här, liksom. Jag är härifrån. Så att när jag kom hem, då kändes det liksom, okej, wow, alltså det var ett jättebra beslut. Ett bra beslut. Framtiden då? För din livssituation just nu? Nej, jag har ju varit hemma, tagit det beslutet för att jag vet att det kommer ett liv efter basketen. Och då har det varit massa samarbeten, partnerskap med olika stadium och allt möjligt. Men, ja, jag såg ju den. Ja, precis. Och, join the movement. Precis, och kolla lägenhet liksom, för att jag vet att det kommer en tid efter basketen. Så att jag har ju tagit den här delen också på grund av pandemin, att det är osäkert. Jag har avvaktat, haft kontakt med min agent och liksom så. Så för mig framtiden är lite osäkert, men förmodligen så drar jag utomlands efter nyår beroende på situationen. Saknar du basketen? Jag gör det faktiskt. Det gör jag. Men det är inte som att jag inte spelar basket när jag är hemma, utan jag håller igång träning. Jag förstår det. Precis, men jag saknar det här tävlandet. Men det har varit mycket fokus på att använda basketen i andra olika aspekter, kan man säga. Om vi stannar upp nu i ditt personliga flow, för det känns som du har en flow. Flow är ett ord man använder i basketen också, va? Exakt. Svensk basket då? Om vi liksom dissekerar den, som jag brukar säga, att vi liksom... Vad är det som är bra med svensk basket? Svenska lag, till exempel Stockholmslag, vilka ser du som är top notch? Fryshuset, där jag kommer ifrån. Och det handlar inte om vad man har vunnit eller vad man har åstadkommit, utan det handlar om vad budskapet är. Vad man, hur man vill se ut. Vad man välkomnar. Liksom, och för mig har Fryshuset varit nummer 1. För de står för så mycket som jag själv står för. Alltså mina värderingar, och det är där jag har spelat sen jag var liten. Och jag säger inte det bara för att jag är därifrån. Nej. Utan jag har fått se det sen jag var liten, och
Jag har varit i den byggnaden sedan jag var liten också, så för mig har det varit sjukt viktigt att jag har varit där. Och det är på grund av att det är mångfald. Man ser folk som sig själva, man ser andra människor, det är en helt annan trygghet. En helt annan trygghet. Och det är det som har varit nummer ett för mig när det gäller svensk basket, att man ska känna sig trygg. Mm. Och att man ska veta att det är folk som ser ut som mig här. Ja, precis. Drömmar då? I livet? Ja, alltså... Efter en avslutad karriär, där du liksom har hamnat i Hall of Fame and all that. Drömmar resten av livet? Drömmar är jag ser mig själv ha barn och liksom använda mina experiences till mina barn och min familj. Och liksom leva det här livet som jag själv har levt med min familj. Liksom och trygghet, stor familj, ha kul och även medföra min kultur. Och det med drömmar när det gäller vad jag vill göra, den är ganska svår. För jag vill ju fortfarande använda mina erfarenheter och bygga på det. Jag vill inte bara släppa basketen helt, liksom, utan använda allt jag åstadkommit, mina dåliga, bra grejer jag har gjort, liksom, och använda det och bygga upp någonting. Ja. Och kunna bygga upp det så bra som möjligt. Liksom. För du pluggar ju också på sidan om. Mm. Vad pluggar du? Socionomprogrammet. Distans. Så är det mycket socialt? Precis. Så för mig är det var det som jag kände är det mest som är brett för mig som har spelat basket. För jag vill inte gå läkarlinjen. Liksom. Nej. Och för att jag ville connecta det. Liksom, och bara, men, socionom? Så, precis. På distans? Mm. Mm, 3 år? Mm. Precis. Var då? Umeå. Mm, precis, för de har ju idrottsavtal heter det. Idrottsavtal, okay. Precis, och då är det anpassat för sådana som mig som ja, för jag försökte tänka in mig, precis. För socionom, det är tufft. Alltså, precis. Det är mycket att läsa på. Precis. Bra jobbat. Mm. Oh, vad glad jag blir. Tack så mycket. Nice. Men, vad glad jag blir. Mm. Jag blir riktigt, jag tycker det är nice. Vad är det för budskap du skulle vilja ge till speciellt då, unga tjejer som bor här i Sverige som känner att ja, men jag vill hålla på med basket, men det finns en tanke om att basket kanske inte är någonting som jag kan göra resten av mitt liv. Mm. Alltså slår man i basket, då har man cash. Precis, då är man typ precis, klar. Precis. Men om det inte liksom blir det livsavgörande... Precis. Alltså den är svår. Mm. För att jag känner typ att om det är det man verkligen vill satsa på, för, alltså do it, man vet aldrig. Alltså, även om man inte lyckas, det är liksom... Det finns så mycket annat man kommer tjäna på det. Alltså, jag har fått mina bästa vänner inom basketen. Jag har fått uppleva skador och alltså, kunna komma tillbaka. Liksom. Det är inte bara att jag har fått tjäna pengar. Nej. Det är plus i kanten. Liksom. Men allt annat är så mycket viktigt. Jag har fått resa runt världen. Jag har fått bo i olika länder. Jag har fått uppleva andra kulturer. Så det är mycket mer än bara pengar. Och om det inte bara är basket de vill uppnå. Det finns så mycket annat. Musik. Mm. Alltså whatever. Allt möjligt. Det är bara... Sparka sådana dörren och kör. Liksom. Det skadar inte. Nej. Vi pratade om LeBron. Mm. Vilka mer? Sorry. Kobe Bryant, Russell Westbrook. Och din lagkamrat? Candace Parker, Diana Taurasi. Liksom, det finns så mycket. Det finns så många. Skulle de platsa i ditt personliga All-Star-lag? Ja, 100%. Ge mig dem. Jag hade tagit LeBron, Kyrie, Candace Parker, Diana Taurasi och Anthony Davis. Okay. Gud, jag kommer bli dödad för vissa. Men det finns så många. Men det här, jag varför skulle du bli det? För att jag vet att vissa inte gillar LeBron. Liksom, men jag, vad sa du? Varför? Jag förstår. Ja, alltså det är... Jag förstår faktiskt inte varför, men det kanske gillar hans aura och att folk tycker att han är inte så bra som han är egentligen. Utan, men det är antingen eller med honom. Antingen gillar man och honom de här du väljer, det nutida, av någon anledning, är det därför du inte väljer till exempel Michael Jordan? Eller är han bara så... Det är alltså... Känns han för långt borta? Det känns som att han är för långt borta. Alltså, jag hade ju tagit honom alla dagar i veckan, men jag tar de som spelar nu som jag kan se live och liksom, jag vet att de kan prestera. Fair enough. Ja. För jag tänker så Magic Johnson. Ja, precis. Men
Fair enough. Nej. Alltså, om det du är barn av din tid. Precis. Precis. Jag är jätteglad att du kom. Mm. Du livade upp stämningen. Mm. Och jag blev väldigt... alltså, jag tycker att vi fick ett fint samtal och sådär. Ja. Uh-huh. Det var fett nice faktiskt. Men om du var Gud för en dag, vad skulle du göra? Den frågan kan jag faktiskt inte svara på för mig själv. Liksom, för att jag kan inte föreställa mig. Det går inte. Liksom. Och som muslim så går det inte att jämföra sig med Gud. Liksom, det finns inte på kartan. Det är lite haram den frågan jag ställer. Haram skulle jag säga. Det, är liksom, det går bara inte. Men jag kan inte föreställa mig något jag inte kan ta på. Liksom. Det går, alltså, det går inte. Alltså, det går inte. Gud är Gud och jag kan inte föreställa mig det. Alltså, det som att kolla på en tärning från alla sidor samtidigt, det går ju inte. Men det, jag kan absolut inte föreställa mig att kunna vara Gud för en dag. Det, jag backar. Ja. Jag backar. Men vet du vad, vet du vad jag gör däremot? Mm. Förutom det här med att backa så vill jag säga tack till dig för att du kom. Mm. Jag är väldigt glad att vi fick igenom det här samtalet. Och jag tycker att vi hamnar någonstans väldigt, väldigt bra. Det var det här jag ville i alla fall få fram liksom, din syn på the game. Mm. Nej, det var asfett att vara här alltså. Det var sjukt nice samtal och det var jättekul. Crisp. Mm. Ja. Raw, crisp liksom. Tack för att du kom. Tack själv. Tack så mycket. Tack så mycket. Wow.